Vi har kört Minecraft Hardcore nu ut fett många dagar och det är dags för oss att avsluta det här en gång för alla. Och hur gör man det? Jo, det gör man genom att hitta The End. Så idag så ska vi hitta The End. Och vi kommer inte sluta spela förrän vi har hittat det, okej? Okay? Och en sak till. Jag har ett nytt skin. Vi är arg nu. We're in the end game now. Vi behöver göra först innan vi kan dra så tycker jag att vi måste ha fler enderpearls. Ja. Och vi har ju en fett bra. Jag minade lite enderpearls genom att gå in i vår nether portal och där har vi ju massa endermans där. Okej, men då ska vi dra dit igen nu då. Ja. Och vet du vad, Emil? Nether är det livsfarligt. Ja, vi kan dö när som helst så folk måste vara redo med sina klipp. Det kanske var bra att ha lite typ. Oh, nej. Vad gör han? Alltså, han attackerar dig. Varför då? Jag vet inte vad som hände. Varför attackerade han mig? Nej! Varför gör han det? Mycket gör det? Hallå? Är det för att jag har kyckling i handen? Vad är det som händer precis? Ge mig mat. Vad är det som händer? Ah! Ja. Nu. Varför äter han ens kräver? Vad har jag gjort? Du har slagit honom någon gång, måste du ha gjort ju. Du måste ju drag till honom någon gång. Nej, men varför börjar min hund, Emil? Varför börjar han attackera mig nu? Vad har du gjort mot min hund? Han jag har inte gjort någonting, varför börjar han attackera mig nu? Men du har slagit honom för länge sedan, väl? Vänta, sluta bussa på din hund på mig. Jag har inte gjort det. Jag har svärd i min hand. Tror jag tvekar inte på att använda det. Tratta, nu drar vi till Nether. Vi kan döda som helst, stäng inte av. Tvärtom, tipsa era närkära om att nu händer det. Ja, men jag har gjort en sak. Jag kanske vill visa lite snabbt. Det är kanske inte så intressant. Men om jag visar det. Det är ett misslyckat försök till någonting episkt. Kommer du? Jag är. Följ efter mig. Men kom jag då. Är ju precis bakom dig. Ja, snabba på mig. För nu går jag snabbt där. Speedrun. Det var jag byggt. Här har jag byggt. Vad tycker du om det här? Det är en tunnel. Jag försökte förut mina netherite. Ja, okej. Okay. Och jag gräver ner djup. Skynda då! Ja, men jag är ju... Tycker inte det är fantastiskt? Eller? Jo. Och här hit kommer jag. Här så har jag sprängt massa saker med sängar. Så jag lägger en säng och spränger. Jag har inte hittat en enda netherite. En säng som sprängs, Victor. En säng som sprängs! Men jag hittar ingenting, så det här var inte så intressant. Jag bara visar vad jag gjort. Jag har faktiskt gjort, jag har kört. Nej, du är jätteduktig, Victor. Tack så mycket. Vart är alla endermans, Simon? Ja, men vi gick ju ner i ett jävla hål. En säng som sprängs! Det är så sjukt. Ifall jag hoppar ner här i lavan så dör jag för alltid. Ja, snälla, gör inte det. Åh, jag mår illa! Okej, Victor. Det är en enderman här. Vadå? Vi är här för att vi ska farma endermans. Här igen. Han är på oss! Han är på oss, Victor! Ah! Får jag slöda honom? Jag vill också slöda honom. Nej, men Emil, låt mig! Nej, jag ska! Backa, Emil! Nej, jag ska. Jag fick honom, fick honom. Där fick vi en. Vi ska trotsa Minecrafts... Ah! Ing! Ja, men han försökte ha sex med min pappa. Så går det. Det där är Romeo och Julia och endermans. Ändå. Nej! Döda honom också, Victor. Vi ska! Jajamän! Det där är en enderman. Vid vårt hus. Han knackar på! Nu slaktar vi skiten. Ja, vi har en besökare, Emil. Vi måste ha en besökare. Vi måste hem snabbt. Det är två här! Emil, titta på båt 2. Ja. Jag tittar på båt 2. Ja, jag tittar på båt 2. Nice. Okej, nu dödar de. Välkommen till Minecraft Hardcore. Det här är intense gameplay. Jag fick den. Vart är den andra då? Han bara... Ah, det är med! Shit. Vart är han då, Emil? Jack komma tillbaka, och himnes. Vart är han? Han var ganska långt bort. Vart är han? Jag har 3 enderpearls nu, Emil! Okej, så då har vi 18 nu. Vi har 18 enderpearls. 19 stycken. Det är ju räcka. Jag kommer göra en sista titt till någon enderman. Ser du någon enderman? Nej. Okej, okay. Då vi skapar en av våra ender... Eyes of Ender nu, eller? Ska jag göra så många Eyes of Ender jag kan? Nu har jag 12. Jag har 7 Eyes of Ender. Så ska vi ge oss iväg på The End-jakten? Ja, jag tror det. Okej, så ska vi kasta den första då? Men vadå kasta den första? Ja, men kolla. Jag har den i min hand nu. Om jag kastar iväg den här nu, då kommer den frigå åt ett håll. Och det hållet leder oss till Enderportalen. Vi ska hitta där den inte längre flyger fram, utan den flyger ner i marken. Och det är blocket, där ska vi gräva oss ner. Okej, ja, jag antar att vi bara kör på. Vi springer ut här då, och sen så kastar vi vår första... Jag går upp på den här toppen. Ja, jag följer efter. Jag tittar på dig. Jag är med. Nu flyger den. Och hitåt ska vi. Ibland så går de sönder, ibland så... yes, den kan vi plocka upp igen. Nice. Oh, jäkla nice. Nu ska vi springa åt det här hållet, Victor. Och det här måste vara försiktiga, för den här kan studsa ner oss där. Okej, ska vi döda den? Du är ju feather falling, ja, det kan vi. Shit, Victor, det brinner här framför oss. Men vad ska hitta vad som händer? Kolla, Victor! Jag ser, vad måste hitta? Vad fan? Har blixten stått ner? Vad är det som händer här borta? Fast det är regn. Varför brinner det? Det är här. Varför brinner det här? Vad är det som händer? Det är lava, Emil. Växte trädet ner så att det började... Du måste gjort det på något sätt. Jag tänkte om. Här brinner också, Victor. Det är naturen som försöker stoppa oss från att ta oss till det än, Emil. Det är det. Det är som spelet. Bara, nej! Ni kan inte vara klara än. Okej, ska vi kasta till nu då? Jag vill verkligen kasta till. Ja. Okej, hitåt. Rakt fram. Det var typ samma väg. Vi borde inte kasta den. Nej. Nej, ja. Inte sönder. Nice. Shit, vi har tur ju. Ja. Oj. Och man hör på musiken lite spännande. Men vad fan är det här? Nej, Victor, vi tog inte med oss båtar. Oh! Tänk om vi måste ut här. Nej, men käften! Titta på det här! Oh!
my god! Nu snackar vi. Åh, jag önskar vi kunde ta med den. Hoppas inte vi ska ut i vattnet. Okej, okay, nu kastar jag. Nej. Tror du vägen? Det är hitåt. Yes, vi ska inte ut i vattnet. Men det är inte. Farväl, kosa. Alla goda minnen. Titta på det här! Jag minns det som igår, att när jag första gången såg dig. Och du skärmade dig med mig dina svampar. Titta på det här! Okej, okay, kom då Emil! Shit, du kan inte fastna i gamla minnen sådär. Åh! Oh! My god! Oh! Oh my god! De är så jävla många! Så många! Har du sett någon liknande eller? Oh my god! Emma, har du en bucket? Ja. Jag mjölkar dem. Men då måste jag ta bort mitt vatten. Jag gjorde det mjölk med. Jag dricker deras mjölk. Åh, vad god den är. Opastoriserad mjölk. Jag älskar det. Okej, vi fortsätter här då. Åh! Va? Oh my god! Det finns så jävla många! Det finns hur många som helst ju. Det här måste vara helt sjukt. Så här många brukar det inte vara, va? Okej, ska vi slänga en till eller? Ja, kanske vi kan göra. Åh jävlar, vi var så nära nu. Åh shit, vi... Jäklar, den åkte tillbaka. Mitt i kolandet! Åh, cool! Det här är bättre än vad jag någonsin hade kunnat ana. Mitt i koland! Frick! Jag vill ställa oss i det ordet, Viktor. Oh my god. Jag är typ nervös, Viktor. Jag är också nervös. Jag har fått ont i magen här. Jag har aldrig hittat en ender portal på... Alltså... Nej, jag inte jag heller. Okej, ska vi kasta en till? Ja. Okej, lite längre hit. Åh, tillbaka! Nu är vi nära. Men det är alltså här, alltså. Om jag bygger upp mig så kan jag se att den, vart den åker exakt. Okej. Okej, då kastar jag den här då. Okej, det här är sista kastningen. Här. Exakt där, under trädet. Ja, exakt här i trädet. Sekunder. Oh my god. Oh my god. Oh, vänta. Shit, jag höll på att ramla ner, Victor. Jag höll seriöst på att ramla ner här. Men det skulle ju vara ändportal här. Vad fan är det här? Stopp. Victor från framtiden här. Hej, hej. Ni ser den här grottan? Ja, visst är den fin? Det är den inte. Den här grottan är våran största fiende. Varför? Undrar ni. Jo, Minecraft gjorde en uppdatering. Caves and Cliffs-uppdateringen. Wow, vilken bra uppdatering. Nej, det var inte alls det. För att Caves and Cliffs-uppdateringen gjorde så att det här strongholdet som vi letar efter kan bugga bort. Ifall en grotta spånar på samma ställe som strongholdet också var, så kan det bli så att strongholdet... Puff! Försvinner. Så den här grottan har gjort så att vårt stronghold har försvunnit. Så här kommer ett snabbt montage när vi letar efter något som inte finns i 2 timmar. Det är inte här. Vi har ju gått exakt ner där den är. Nej. Men har Minecraft svikit oss? Men oh my god. Så när vi insåg att det här strongholdet inte fanns, ja, då gick vi hem igen och gerade om oss igen. Jag skaffade mig en netherite chestplate. Och sen så begav vi oss ut igen. Vi gick genom nether för att ta oss långt bort från det förra strongholdet som inte fanns. Kom ut igen och sen kastade vi en ny enderpearl. Oh my god, den åker mot ett nytt stronghold. Och nu så tror vi att vi har hittat en ny enderportal. Okej, 1, 2. Rakt ner, den åkte ner här. Okej, snart är vi där. Hur ser det ut? Vad är det vi letar efter? Hur kommer det se ut? Det är väl någon speciell sorts... Vad är för journalist just nu? Vänta, Viktor! Åh! Där är den! Åh! Där är ingången till strongholdet, Viktor. Det har vi kämpat för! Så länge nu! Åh! My god! Okej. Här är det! Okej. Ska jag göra ett hål här i mitten då? Och så ser vi vad som finns där nere. Nu gör vi det allesammans. Nu ska vi in i strongholdet! Jajamän! Och så ska vi försöka öppna portalen till end. Okej, där är det, Viktor. Vi åker ner. Okej. Här i första rummet, ingenting. Jag vet inte om man behöver ljusa upp det här. Det kan vara nästa bara. Oh my god, vi är där nu. Vi är inte ännu. Okej, här är en dörr. Är det någonting här bakom? Jag har aldrig varit i det här, i en sån här förut. Det finns en massa dörrar här, Victor. Okej, det är en järndörr. Det verkar inte finnas någonting i den. Det ska finnas någon sorts spawner för silverfiskar. Okej, vänta. Här är ett stort... Vad är det här? Vad är det här för någonting? Här är library. Här är stort library. Är det bra eller dåligt? Det här är bra. Jag vill ha det här libraryt. Kan vi kolla lite här inne? Jag hittade inga kistor här inne. Här. Vad där? Oh! Lock of the sea. Piercing, blast protection, looting. Massa böcker. Vi borde göra en egen kista här någonstans så vi kan bara ha saker i. I och för sig spelar ingen roll. Dör vi. Finns det något så här att det brukar vara liksom längre ner? Eller ska det liksom vara... Okej, här också. Oh my god, det är typ det största strånghållet någonsin. Har vi gått här? Här har vi inte gått, va? Jo, här är jättemörkt. Liknande stället som vi var på i början. Oh my god, det är så stort här. Ni kan behöva hugga er genom väggar. Som det är här, eller? Det här känns som en vägg som man hugger igenom. Ja.
Ska vi seriöst behöva gräva oss ur hela strongholdet? Hur vet man vart man ska gräva då? Det här. Oh! Ah! Silverfiskar, Victor. Nej, silverfiskar. Okej, Victor, nu är det... Bakom dig. Nice. Oh, bra. Vad kör du för taktik nu? Jag gräver lite överallt. Jag gräver alltså varje så här väggarna ser konstigt att gräva i. Wow. Vatten. Vatten. Vad är det? Vatten. Var kom det ifrån? Hallå? Ah. Ah, luktar. Jag var luktar. Ah! Nej, Victor. Ah, vad tror du det? Har du lämnat mig här nere? Jag det fanns utgång. Kommer du tillbaka? Hittar du tillbaka in då? Nej. Jag inte vågar in. Jag får simma. Jag får... får alltså, det där var supernära att jag dog där, alltså. Jävlar. Tror du vägen nu, Victor? Jag tillbaka? Går runt bara hejvilt just nu och gräver. Ja, lapis lazuli. Är det sant? Ja, jag hittar lite lapis lazuli. Men här fortsätter ju taket åt det här hållet vi går nu. Vi får lätt tak här. Exakt. Känns det som att det fortsätter åt det här hållet? Ett två simpelt tak. Det här är en av den sorgligaste Minecraft-streamsen som någonsin har skett. Victor, det är något där. Ser du? Det är lava där. Det är lava där också. Hur ska du hitta dit? Jag vet inte, Victor, men... Victor! Oh my god! Där är det jag vill! Akta så du inte rör ner i lavan. Kan jag döda silverfisken härifrån? Ja, nice. Oh, Victor! Vi släppte lös lavan. Vi släppte lös lavan, Victor. Jag flyr. Så. Okej. Jag tar bort den. Oh, shit. Jag håller på att dö. Jag vill... vi har släppt lös lavan. Nej. Victor, fuck. Nej, fuck, det är lava här. Det är lava överallt. Jag får inte dö nu. Okej, äta. Jag får mer liv. Fuck, jag gick in i lavan. Gick in i lavan. Nej. Oh my god. Hur mycket liv har du, Victor? Jag inte mycket. Oh my god. Okej, vänta, jag tror att... Oh my god. Vänta, det är silverfiskar kvar, Victor. Det är en spawner här. Det är det är, eller? Ja, någonstans tror jag. Du kommer. Vänta, jag sönder den. Oh, de försöker slå in mig i lavan. Det är därför det är så mycket silverfiskar här, Victor. Det är en spawner. Okej, vänta. Jag hoppar upp här igen. Vart är vatten innan man kan tänka? Jag hade sönder den, Victor. Jag hade sönder den. Okej, Victor. Vi måste säkra det här nu. Alltså, det här är helt sjukt. Okej, alla lava är borta. Nu måste vi göra det här. Nu måste vi placera ut. Okej, jag har 5 stycken. Jag har 12. Jag börjar placera ut mina då. Okej. Okej, jag är beredd. Det är en kvar nu, Victor. När vi placerar ut den här, då kommer portalen öppnas. Är du redo? Jag är redo! Nu händer det! 3! 2!